Vi ska gå över till Andrea Brodin som håller på att göra höstmysigt här borta i studion till oss. Vilka färger, Andrea! Ja, visst är det härligt! För nu ska det handla om höstens inredningstrender. Ja, precis. Det är mycket senap. Jag känner att jag smälter av sig här. Ja, verkligen. Man anstränger sig när Andrea Brodin kommer. Ja, jag älskar att du liksom tänkt till så att vi matchar. Att vi båda matchar. Det är liksom, kanske inget måste, men ganska roligt här utan. Men vilka färger, det ser man ju. Men vad är det som gäller nu då inför hösten, Andrea? Det som gäller, det som man verkligen har sett på alla mässor, som man också börjar se väldigt mycket i butikerna just nu, det är ju det här som jag kallar för senap. På inredningsspråk säger man ockra. Men man förstår bättre när man säger senap. Då ser alla framför sig, jaha, den färgen. Och den ser man på kuddar, på mattor, på inredningsdetaljer, på vaser, på ljus, på allt. Ja, men på dina kläder. Allt. Och även aubergine eller vinröd? Ja, precis. Vinröd, aubergine, Bordeaux. Men det är kärt för många namn. Ja. Absolut. Det är de här klassiska höstfärgerna på ett sätt. Ja, för det kommer tillbaka. Och även tillbaka. Den här som kallas för teal, som är en mix av blått och grönt, ser man jättemycket. Men en liten bubblare, det är ju den här som inte har ett... Ja, gammelrosa. Dusty pink kallas den. Men ja, det kanske är gammelrosa. Smutsrosa, säger jag. Ja, men det är smutsrosa, va? Ja, den har lite svart i sig liksom, som gör att man... den är inte grisskär längre. Dammigrosa. Dammigrosa. Precis. Och den passar ju jättefint. Alltså, alla de här passar väldigt snyggt ihop. Mm. För bara det här kan ju bli lite flickigt kanske. Men då kommer man med den lilla senapsfärgade detaljen och så har man fått en mer liksom, vuxen inredning. Men då är det ganska mycket färg i höst. Om man är lite feg, Andri, om det är många svenska hem där som är ganska färglösa. Ja, då skulle jag ju bara satsa på senapsfärgen. För senapsfärgen, den passar med alla andra färger. Den kan du matcha om du har blåa kuddar hemma eller gröna kuddar hemma eller någon annan färg. Brunt, orange, den passar med allt. Det skär sig inte och den liksom lyfter någonting annat. Och den varm, snäll färg, den gör att det blir väldigt ombonat och mysigt. Så det är lite enkelt, lite den beginner. Det är ett säkert kort med det här med ockran. Och om man känner att man är väldigt färgrestriktiv, då kan man ju bara ta in en liten detalj till exempel. Det ska man ju våga kanske. Ja, och vi har ju pratat förut om det här, hur man får in det och så att man får att det känns som en ny stil. Och då brukar jag ju säga det här regeln om tre. Regeln att man om behöver tre. Byta tre saker för att få en ny stil. Och då kanske man har en kudde, man har en detalj på soffbordet och så kanske man har en pläd. Och det leder mig till nästa lilla trend. Ja. Och det är det här med materialmöten. Det kanske inte syns så här i tv-rutan, men det är det taktila, alltså hur det känns. Man har liksom en kudde som är mjuk och sen har man en som är sträv. Och sen så sätter man dem ihop och det är en jättetrend. Och man kan ju skratta lite åt att det är en trend med material, men det är verkligen en trend. Men det är väldigt snyggt också att blanda, så det inte bara blir jättemycket av en sak. Lite som det du har på dig också. Ja, det är också lite mix. Så har man då den mjuka pläden och den sträva kudden, den mjuka kudden. Man har någonting i skinn till exempel, läder. Blandat med någonting handgjort i keramik. Så mycket olika materialmöten. Och så mycket naturinfluenser. Jag tänker på det här regeln om tre, Andrea. Ja. Det är ju väldigt fiffigt då kanske att spara saker. För det kommer ju ofta igen. Alltid. Det enda jag har ju så här jullådan som jag går. Men du måste ju ha höst och vår och allting. Ja, och mina orangea kuddar som jag älskade så mycket för 5 år sedan. De åker fram nu, kuddfodralen. För innekuddarna har ju använts till nya kuddfodral. Aha. Så man måste ju tänka, så inredning, det går aldrig ur tiden, utan har man möjligheten, då ska man verkligen alltså, spara. Spara. Vad enkelt det är ändå att förändra ett rum med små medel. Och så kanske man är lite trött på sin vanliga inredning och så tar man en titt i sitt lilla förråd och så bara, men titta, här kommer ju den här kudden fram. Tada. Eller vasen som man hade ärvt, som man kanske inte tyckte var så snygg för 5 år sedan, men som nu gör sig jättebra hösten 2018. Vad tänker förvaring? Det är en lyx. Det är en lyx, jag vet. Så har man inte möjligheten, då kanske man får trolla. Så är det. Mm. Men en annan liten trend, det är ju också det här minivarianter av allting. Man har en stor och man har en liten. Mm. På allt. Och ska man ha dem just så här? Nej, det behöver man inte ha, men det är lite trångt här. Ja, jag förstår. Men ska de stå på varandra helt enkelt? Nej, de ska stå lite på varandra. Ja, precis. Och det är så gulligt. Mm. Och det här kan man göra vad som helst med. Man kan ha smågodis och sen äpplen eller någonting i samma färg. Och sen får vi absolut inte glömma
Den absolut enklaste trenden, växter. Jaha. Mm. Och det ska inte vara någon sån här vackra liksom, arrangemang, utan det ska vara ofriserat. Så jag ska ut i skogen alltså? Den här tog jag i trädgården i morse. Jättefin. Rakt ner. Jag hann inte ner och plocka vass, men vass, superinne. Gratis. Stick ner i vasen och sen, tada, hösten 2018. Miljövänligt, enkelt, alla klarar av det. Men det blir så, det blir så snyggt när du plockar. För men det här är ju så fint. Jag är urnöjd. Fashionabel kvist dessutom. Men jag vet att du var ju på Formex och kikade lite. Ja, var det sånt här du såg då förstås? Bara. Och då hade de till och med dragit in stora palmer och sprayat dem rosa. Och så där. Och där känner jag kanske inte att den trenden är någonting för gemene man. Mm. Den är lite svårare. Det är ju lättare att ta en cool gren som man hittar på promenaden. Kanske nu efter stormen dessutom. Mm. Man tar sin hittegren. Ja, men precis. Som ligger över gångvägen. Stoppar i sin lite ockra färgade vas eller vad man nu har. Och på soffbordet. Och sen så har man liksom en härlig trendriktig inredning utan att ha lagt sådär jättemycket energi på det. Jättefina grejer. Kommer det liksom stå sig nu ända till julen? Eller? Absolut. Ja. Ja, ja, ja. Och även över jul och nyår och sånt där. Och det som jag tycker är väldigt fint med inredningstrender, det går inte så fort i inredningsbranschen. Ingenting av det här kommer vara omodernt om ett år. Utan där är det liksom lite långsammare svängningar där och allting kommer att gå och matcha med så nästa trend och sådär. Så det är väldigt skönt. Man behöver inte känna någon stress över att man köper en senapsfärgad kudde, utan den kommer stå sig. Jag känner bara sån lust att hem och städa i förrådet så att jag får in plats för lilla höstfilten sen. Lilla höstfilten. Så kommer vårfilten. Jullådan. Nej, men det är faktiskt någonting som är otippat kul. Så ja. Tar man fram det där kanske arvegodset som då inte kändes så ballt för några år sedan, men som nu gör sig rätt. Härliga höstfärger. Regeln om tre så är ditt rum som och en växt. Och en växt i en vas. Och lager på lager fast i olika storlekar. Ja, mycket bra. Tack snälla, Andrea.